Yo, what's up and welcome back to another video. Och idag så är jag jätteexalterad för att göra den här videon. För det är inte vilken video som helst. Det är ingen video om smink, det är ingen video jag ska visa vad jag har shoppat. Utan det är en video där jag ska prata om en app. Idag finns det en uppsjö av olika appar där man kan följa folks olika hobbies. Man kan följa folk i olika typer av sociala medier. Sen får vi inte heller glömma alla appar som finns för att lära känna nya människor. Bland annat Tinder som är väldigt stort just nu. Det jag tycker saknas just nu på marknaden, en app där man faktiskt kan lära känna människor utan att vilja dejta den personen, utan kanske bara för att man har liknande intressen eller för att man bara vill skaffa kompisar. Ta mig till exempel, jag har precis flyttat till Stockholm från Umeå. Även om jag har bott här i ett halvår så är jag ändå ganska nyss inflyttad i Stockholm. Och det är inte så lätt att skaffa vänner. Jag är väldigt öppen och social och älskar att lära känna nya människor, men fortfarande så är det inte så lätt att lära känna nytt folk. För det är inte så att jag stoppar någon på stan och bara, du ser rolig ut, ska vi hänga? Och jag tycker inte riktigt att det finns några appar som är tillämpade för just för det. Förrän nu. Jag gör idag ett samarbete med en app som heter Lovo. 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 Jag vet inte riktigt hur man ska uttala appen. Jag säger Lovo, så jag kommer säga det nu också under hela videon, så jag hoppas att jag säger rätt. Om ni vill uttala det på ett annat sätt, go ahead. Den här appen är till för att lära känna nya människor. Och även om de erkänner att den har varit lite Tinder-ish och mer datinganpassad tidigare, så har de gjort om appen och stylat om den och gjort den fruktansvärt snygg. Den här appen har flera olika coola funktioner. En av de här coola funktionerna i den här appen är att det finns en radar där jag kan välja avstånd och se hur många människor som finns i närheten av mig som använder den här appen. Så skulle det vara så att vi bor i samma område, så kan jag helt enkelt scrolla på den här radarn och se hur nära vi är varandra. Och därefter lära känna folk som bor i närheten. Hur coolt! Jag tycker att det är en jättekul och jätterolig funktion. Sen har man även ett feed, precis som på Instagram, där man kan välja omgivning, det vill säga folk som bor i närheten av en, som lägger upp bilder. Så här kan man återigen leta efter folk eller kolla på folks bilder som bor i närheten av en. Man kan också välja dem man följer. Nu ser den här feeden lite tråkig ut för jag följer ingen än så länge. Sen kan man även kolla omtyckt, det vill säga populära hashtags och folks bilder under de hashtagsen. Så säg att vi väljer att gå in på Friends. Då kan vi se alla bilder som är upplagda under den hashtaggen. Precis som på Instagram kan man även gilla bilder och följa olika människor. Nu som sagt, jag följer ingen än så länge för jag är relativt ny på appen. Men jag ser jättemycket fram emot att leka runt i den här appen. Jag skulle säga att den här appen är en mashup mellan Instagram och Tinder. Men att den ändå lägger mer fokus på att lära känna människor utan ett dejtingsyfte. Man kan lära känna människor som har samma intressen som en eller som bor nära en. Jag älskar att lära känna nya människor och framförallt på internet. Så den här appen är alltså framtagna för oss som gillar att lära känna nya människor. Man kan också chatta direkt med människor i den här appen. Så ser man, går in på hashtaggen outfit of the day, och så ser man en tjej som har jättesnygga skor på sig, men vill inte sitta och leta över hela internet för att hitta dem, kan man bara chatta med den personen och skriva, hej tjejen, snygga skor, var har du köpt dem? Superenkelt. Det är inte lika komplicerat som det är på Instagram, tycker jag, själva chattfunktionen. Så jag älskar den här appen. Och jag hoppas verkligen att ni också vill skaffa den här appen. För jag vill jättegärna följa lite människor. Och jag ser den här appen som en chans att interagera mer med er. För jag kan tycka att det är svårt på Instagram. Så i den här appen kan vi chatta, gilla varandras bilder och bara följa varandra. Jag heter Anty i appen, precis som jag gör på YouTube. Och det lägger en länk i min description box. Det här är som sagt ett samarbete med Lovo. Så vill ni skapa ett konto via min länk som ligger här nedanför, får ni jättegärna göra det. Och glöm inte att följa mig, för följer ni mig så lovar jag att följa er. Allt ni behöver göra är att ladda hem Lovo via min länk som ligger här nere, som är lovo.com/anty. Och registrera er via appen och sen följ mig, så följer jag er. Så kan vi chatta, gilla varandras bilder och bara bli kompisar på ännu ett social medie. Jag hoppas verkligen att ni är lika exalterade som jag för att använda den här appen. Och jag kommer verkligen se det här som en chans att umgås med er mer i ännu sociala medier. Så ladda jättegärna hem appen, och gör ni det får ni jättegärna skriva en kommentar att ni har skaffat det. Så kan jag bara följa er, eller skriv till mig direkt i appen. Det finns som sagt en chattfunktion, så det är bara skriva ett hej till mig direkt i appen. Det är bara att söka på Anty så hittar ni mig. And that's it for this video. I hope you liked it, and until I make another one, you guys take care. Peace out.